här att det visar sig att vi har ganska gott om tid i programmet ikväll. Inte har ni väl någon extra låt ni skulle kunna bjuda på då? Det kom lite oförberett, men ni har väl en stor repertoar och sådär? Jo, visst har vi det. Vi har många fina mjuka bitar med oss hemifrån. Ja, vad trevligt. Ja. Och om vi då skulle passa på så här och ta en extra, så skulle vi hemskt gärna vilja ta en bit från Italien som 62 var jag och Gunla där, och då fick vi lära oss en härlig kärleksmelodi där nerifrån. Som är sann. Ja. Vad trevligt. Ja. Som vi... Vad heter den då? Ja, det får du höra. Det får du höra. Ja. Tror. Ja, just det. Dimmi quando ti verrai. Dimmi quando. L'anno e il giorno e l'ora in cui. Forse tu mi bacerì. Ogni istante attenderò. Fino a quando. D'improvviso ti vendrò. Sorridente accanto a me, si vuol dirmi di sì, devi dirla perché non ha senso per me, la mia vita senza te. Dimmi quando ti vedrei, dimmi quando, evacuando vivirei. Non se la serremo mai. Ja, Dennis! La mia vita senza te. Dimmi quando ti verrai. Dimmi quando. E macchiando vederai. Non se la serremo mai. Non se la serremo mai. Non se la serremo mai. Ohoj bröder. Jaha. Det var ju tydligen populärt. Det var en liten kupp det där, rackarn Sven. Vi har ju kommit överens om att vi egentligen bara ska sjunga på svenska i nygammalt ämne. Men det var, vad var det för språk? Det var italienska. Alltså det var det? Ja, jag undrar bara. Men vi kunde inte låta bli. Nej, jag förstår det. Det är men visst. Nej, men det är helt okej. Har ni fler? Jag menar, kanske gärna någon på svenska då. Om det för vara. Säkerhets skull så kanske vi tar en utan text. Ja, det är bra. Det är mycket bra. Ja. Då tar vi en avslutningsmelodi. Ja. Utan sång. Ja. Spel upp, bröder.